Mina vänner, det är dags för Gjutarklubben! Mitt favoritljud var i bakgrunden och idag så ska vi prata om någonting som är väldigt fantastiskt. Beastie Boys. Alltså, vilket band, vilket banbrytande band. Jag menar bara, say what you want. Mer än så kan det inte vara. Så vi ska faktiskt gjuta en jigg i Beastie Boys ära. Och vad mer coolt än en så kallad Glow Belly Black Pearlized. Jävla långt namn. Jag tror inte Beastie Boys hade gillat det. Men vi kör bara. En Glow Black blir det. Så häng med nu. Vi behöver 1,5 mm Mother of Pearl. Vi behöver Glow in the Dark pigment. Och vi behöver plastisolfärgen Silver Kissed Black. Det namnet däremot hade Beastie Boys gillat. Så är det. Och vi har ju såklart kört lite plastisol. Det tar ju så lång tid annars. Haha! Nu ser ni. Så tar vi lite grann av det här och häller över där i. Så ja. Så. Det här ska då bli glow-bottnen. Kör vi på den en liten stund till. Vi kör en Bichad 17 idag. Samtidigt kör vi en McRubber 19 också. Då har vi det här pigmentet. Kom nära nu. Det man ska tänka på när man använder glow-pigment är att det är lite tyngre det här pigmentet. Och väldigt fint. Och vi vill liksom bara ha en liten touch av det. För att jag vill samtidigt ha det lite transparent i botten. Så har vi och värmer på det där lite till. Beastie Boys sa alltid Brooklyn. Så vi säger istället Stockholm, Malmö, Göteborg, Bjärred, Hässleholm, Luleå. Det är klart. Så, då ser ni här. Massa bubblor. Ska vi ta bort bubblorna? Så har vi en liten gasburner. Så. Undrar om jag ska ta alla de här videoklippen och så tar vi allt plingande ljud och sätter in dem. Jag tror vi skulle få en rätt fantastiskt enerverande, provocerande låt utav det. Vad tror ni? Jag tror det. Nu behöver vi värma på det lite till såklart. I can dream about you now. Kolla! Nu så! Ta med en liten burner här bara. Wow! Så! Vi tar lite mer pigment här i. Så. Nu ska vi några korn. Det här fantastiska pigmentet här också. Så, bara några stycken här i. Så. Då är det så här, då ska vi bara göra bukarna och ha lite grann i paddeldelen av de här. Nu häller vi det här. Så, och så tar vi lite grann i buken. För det vi vill ha är bara liksom att den här lilla glow-delen, den ska liksom bara flasha till lite grann. Så. Så. Nu värmer vi på den andra som ska bli Silver Kissed Black. Yes. Men vi tänker på då när man håller på med färdigblandade plastisolfärger att man måste skaka sig ordentligt. Pigmenten sjunker ner till botten. Det här pigmentet, eller den här färgen, är ju då svart, lite silverpigment. Den är väldigt... Det vi vill ha är en svag svart ton. Ser ni att den blir lite pearling här på en gång? Så. Sen behöver vi då den här Mother of Pearlen som är 1,5 mm.
Vi vill ha stora flakes igen. Kom och titta här, nu får ni se effekten som det är. Mother of Pearl mot det svarta. Här är den ju lite, ja, jag ska säga lila pearl-aktig. Men när den kommer i kontakt med det svarta så blir det lite grönt. Det är precis den här effekten vi vill komma åt. Så vi bara värma på den här snabbt. Och sen så häller vi klart de andra. En liten kortis. Jag såg ju lite Silver Kiss Black vi hade där i. Det där lilla gör så otroligt mycket. Så tänk på det. När ni håller på med pigment i den här kalibern. Ser ju hur lätt de färgar av er. Så tänk på att byta om. Eller sätt på er en av våra eminenta förkläden. Inte bara kockar och slaktare och smedar som har förkläde. Yes! Så. Vi tar lite mera pigment här. Eller Mother of Pearl. Bara lite grann. Så. Sen tar vi elda lite grann i formarna. Så vi får en bra laminering. Det vill säga att vi smälter lite på ytan. På plastisolen, den glow-plastisolen vi har lagt där i. Så. Börjar vi från padden och framåt. Så. Ta bort lite av de här bubblorna som alltid blir lite grann. Tar vi och bygger upp den här lite grann. Bänken som är inte riktigt horisontell kan man kalla det för. Så gillar jag att fylla upp de här lite grann i efterhand. För ni vet, plastisol det krymper ungefär mellan runt 5%. Beroende på lite hur varm den är och sådär. Det är schysst när man har bulkiga jiggar. På de här sen så kommer vi klistra på ett fluorescerande orange öga. Det kommer bli fantastiskt. Nu ska jag bara vänta tills de där drar ihop sig lite. All right. Här är den. Beastie Boys-färgen. Jag är ivrig som vanligt. Den har inte riktigt satt sig, men vad är det? Vi är rebeller. Ska vi se hur vi får till den här nu. Den här rackaren kommer vi även att sätta på ett fluo-orange öga. Är ni beredda nu då? Yes. Låter den ligga där i och mysa till sig lite. Så har vi McRubben här också när vi ändå håller på. Om vi fiskar gädda, så när jag började höll på med det, så hur jag hittade Glow in the Dark var med Abus gamla klassiska High-Low. De hade en modell när jag var liten som hette Lys. Och den där rackaren kunde vara helt sanslöst bra. Och då speciellt i dagar med solsken på något konstigt vis. Liksom. Inte som man tänker Glow in the Dark, att man skulle fiska med den på natten. Körde vi med den på natten, vi fick nästan aldrig någonting. Så att min erfarenhet av Glow in the Dark när vi fiskar gädda, eller abborre eller gös och så vidare, är att om man använder den när det är soligt eller klart ute, inte på natten. Däremot om man fiskar hav och sånt, då är det superbra att fiska med självlysande grejer. Men hälleflundran älskar ju liksom exempelvis Glow in the Dark oavsett. De är helt besatta i det, eller torsken och så vidare. Men solsken eller ljust, lätt molnigt, Glow in the Dark, superbra. Kan vara så även i klart vatten. Liksom. Vi ser om de här rackarna har lagt sig. Ja. Då ser hur den här Mother of Pearl-pigmentet liksom. Nu är det nästan lite rött. Det går liksom från en ton från rödgrönt. Det som är så coolt med Mother of Pearl, det skiftar liksom färg beroende på. Ska vi limma på ett litet öga. Orange.
Här har ni dem. Glow Silver Kissed Black. Ska vi se hur mycket fjong det är i den här glow-köret. Tar vi en UV-lampa. Lyser vi här på det här. Så medan vi lyser så vi ska gå in i ett litet mörkt rum här. Ska vi se hur de beter sig. Ni ser vilket skjuts det är de här fluo-orangea ögonen. Fear of the dark. Men vi behöver inte vara det längre. Vi har ju glow in the dark. Kolla nu vad det glowar. Vet ni vad? Testa och lek runt med de här glow in the dark pigmenten. Det blir magiskt. Och jag lovar er, just den här färgen som vi gjorde här nu. Silver Kissed Black med glowbuk. Kommer leverera big time för er. Oavsett vilken typ vatten ni fiskar i. Grumligt som klart. Det här är en riktig allround färg. Tjingeling!